Karl Anselet, ja. Ska jag prata lite om verktyget T4U som IOPA har tagit fram för att underlätta den här inrapporteringen. Solvens 2. IOPA startade då att utveckla verktyget som för att ge ett hjälpmedel för framförallt kanske små och medelstora firmor för att underlätta den här nya rapporteringen då. Och det avser då för försäkringsbranschens inrapportering till de nationella myndigheterna, det som vi då kallar level 1-rapportering då. Och det har liksom varit avsikten med det från början var att så här, ge ett hjälpmedel just i uppstarten, för man såg med BAs rapportering på banksidan att det var ganska många företag som hade lite problem i början. Det här är ny teknik, folk är inte vana. Då fanns det heller ingen riktig bransch som var liksom utvecklad som kunde hjälpa till att stötta företagen. Idag har vi delvis ett annat läge. Det finns en, som expertförening pratar om, Per och Björn här. Det finns en mognad på konsultsidan, på systemleverantörssidan. De kan det här mycket bättre idag. Så ni har en viss draghjälp av det också. Status på verktyget då. Det är att det finns idag en beta-version att ladda ner. Ligger på den officiella T4U-hemsidan. Som faktiskt inte ligger på IOPAs hemsida utan under Eurofiling som är ett samlat ställe egentligen för rapportering i Europa. Det finns mycket bra information där. Men där ligger T4U:s officiella hemsida. Och den går att ladda ner idag och köra. Det är en beta-version, den har inte den senaste taxonomin men den har den senaste officiella taxonomin men det är inte den slutgiltiga taxonomin utan det även den är en beta-version. Men det kan ändå vara värt att ladda ner och prova. Det är ett ganska enkelt standardpaket. Det innehåller allt som man behöver i ett paket. Så det är ganska lätt att ladda ner och köra. Den slutgiltiga versionen kommer att vara klar i augusti. Den som kommer att vara produktionsredo egentligen för att använda sig i produktion. Åtminstone är planen att den ska vara klar i augusti. Det beror ju även på hur det går med taxonomiutveckling och sådana saker när de blir färdiga då. Men det kan vara värt att hålla ögonen öppna på den där hemsidan för där kommer informationen publiceras löpande. Och även på IOPAs hemsida, men den där kanske är viktigaste. Så, framtiden för T4U då. Tyvärr så är det så att IOPA drabbas utav lite budgetnedskärningar. Och det gör att de kommer skära på de projekten som de inte anser absolut mest nödvändiga. Och tyvärr ligger T4U ganska illa till där. Så att vi vet inte riktigt hur det ser ut idag. Planen är att vi ska finnas en produktionsversion som ska kunna gå att använda i produktion. Men egentligen från 2016 så vet vi inte hur det ser ut. Om det kommer att släppas några nya uppdateringar under nästa år eller inte. Så att vi får se. Och som det ser ut just nu så är det inte så troligt att det blir någonting nästa år. Men återigen, där får man ha koll på IOPAs hemsida, T4U:s hemsida, se vad som händer. Och hur som helst så kan vi i alla fall i dagsläget inte rekommendera någon av er att säga, bygga den långsiktiga lösningen på helt och hållet. Att förlita er på att T4U kommer att finnas i framtiden, för att det är inte helt säkert tyvärr. Men just nu uppstarten är ett jättebra verktyg, det finns att prova att använda. Och vad är då nyttan med det som vi ser? Ja, främst så är det liksom ett väldigt bra verktyg. Man kan läsa in taxonomin, man får upp den i ett grafiskt gränssnitt. Man kan exportera fram och tillbaka till Excel och så vidare. Så det är ett ganska bra verktyg för att bekanta sig med Solvency 2, bekanta sig med taxonomierna. Man kan sitta och bläddra runt i de olika delarna av rapporterna och så vidare. För att få en känsla av hur det ser ut liksom. Så det är fortfarande ett bra verktyg att börja använda, att börja känna på man vill se lite mer hur det ser ut. Och så kan det då sagt även vara ett hjälpmedel just för de första rapporteringarna. Det finns även en valideringsfunktion i om man inte har fått någon annan validering på plats till exempel så kan det vara ganska bra att använda T4U till de första rapporteringarna i alla fall. Och vad mer kan man använda till? Ja, man kan generera testfiler med det verktyget. Det går både att kopiera fram och tillbaka till Excel och så vidare.
Man kan även använda det för att validera testfilerna och produktionsfilerna. Och det som får man med en validator RL som också är en sån här fri programvara som också är framtagen. Framförallt från början av spanska Riksbanken men har glidit in i EU-samarbetet via EBA då, så att, och finansierar via EU. Så att den går att använda. Den är en del av TIFIU-paketet också. Men den kommer även gå att använda standalone om man vill. Bra. Mer information. Som sagt var TIFIU:s hemsida, Eurofiling, ligger den på. EOPAs egen hemsida finns också en flik för tull för undertaking. Det är inte jättemycket information där, men de hänvisar ganska mycket till Eurofiling sida. Men det finns i alla fall information där och det är väl troligtvis där man kommer att publicera liksom vad som händer framåt som man kan följa när man vill. Om man vill vara med på vad som händer med TIFIU. För som sagt, det är väldigt troligt att det kommer att läggas ner ganska fort. Men fram tills dess är det en bra verktyg i alla fall. RL har också en egen hemsida som man kan gå in och titta på. Om man vill ladda ner RL och köra. Det är också ett nyttigt verktyg. Bra. Frågor kring verktyget. EOPA har en egen mailadress för det. Man kan skicka frågor och kommentarer om det så man upptäcker någonting. Som sagt, med verktyg så osäker framtid är det inte jättesäkert att om man skickar in buggar att de verkligen blir rättade. Men är det så att man upptäcker någonting eller har några frågor så är det den mailadressen man når utvecklingsteamet för TIFIU. Man kan även ställa frågor om man har några frågor via FI, naturligtvis via de vanliga kanalerna. Vi kommer ganska troligen att bara referera vidare till EOPA i och för sig, men de vanliga kanalerna kommer gå att använda. Annars är det EOPA som har tagit fram det här verktyget och som egentligen kommer att kunna svara på frågor kring vad det är för någonting. Så. Det var allt jag säga. Det blir en kort presentation. Ja. Hallå, hörs jag nu? Bra. Ja, nu kommer jag att köra sista passet här innan frågorna då. Det här kommer inte bara bli vad vänder man sig med frågor utan vad också man kan hitta information ska jag berätta lite om. Då. Så att ja, vad hittar man information hos EOPA då? Jo, EOPA har ju då något som heter Q&A on guidelines, alltså där kan man då skicka in frågor. Vad de har gjort är att de har skapat en Excel-fil där de har då tagit med frågorna och svaret. Så att den kan man, om man går in på den där sidan så kan man ladda hem den. Och har man lite frågor där och undrar någonting, då kan man faktiskt gå in och söka och titta. Ja, men här finns den frågan och det här svaret som de har givit. Så kanske man får svar på den frågan. Så att det är väldigt bra om man går in och tittar där först då, innan man kanske skickar samma fråga igen då. Och sen då så finns det ju XBRL. Om man har vill ha information om det så går man in på den där sidan. Och sen var ju den som nämndes tidigare, Tools for Undertaking. Då. Vi försöker också när vi får reda på information så försöker vi också lägga upp och göra länkar på vår hemsida. Så att där kommer det också komma upp lite information och då länkar det till det här då, när det händer någonting nytt. Då. Frågor till EOPA. Ja, då har man ju på de här förberedande riktlinjerna här nu då, så kan man då skicka till den här guideline Q&A. Och sen då, om man har frågor på taxonomin och sånt så kan man skicka den till XBRL där. Och sen var ju den som nämndes tidigare, Tools for Undertaking. Det här kan man ju nämna att på guideline, det kanske är mer om innehållet på själva rapporteringen till exempel. Här då, XBRL, det är lite mer tekniska frågor då.
Vad har vi då för information på vår hemsida? Jo, vi har de förberedande riktlinjerna då, inför Solvens 2. Och då får man gå in på regler. Man hittar regler först och sen kommer det upp en ny meny och så väljer man Solvens. Då kommer det upp information om förberedande riktlinjer inför Solvens 2. Och om förberedande rapportering då, så går man in på våran hemsida där vi har gjort då. Och då finns det rapportering. Den ligger ju längst uppe då på våran hemsida. Och trycker man på den så kommer det upp en ny menyrad till vänster. Och där väljer man periodisk och sen trycker man en gång till på försäkring och där kommer det upp information då. Och sen då om det här nya inrapporteringssystemet som Maria berättade om förut, då går man också på rapportering periodiskt, men då trycker man på nytt system för periodisk rapportering. Sen så är det ju här att skapa en XBR eller instansfil då då. Där finns det en dokumentation på hur man ska göra det här. Och den ligger också under rapportering och sen trycker man på periodisk och nytt system för periodisk rapportering. Och sen går man in på teknisk information. Där finns det ett dokument på hur man skapar den här XBR eller instansfilen. Ja, om man inte vill gå in och titta hela tiden, då kan man göra någonting som heter prenumerera då då. På nyheter och varje gång det läggs upp något nytt så får man ett mail då, då. Och då när man tar upp den här så får man scrolla ner och sen kryssa för då. Jag har ju tagit det här på försäkring och nya kommande regler, nytt system och handledning och sånt. Då vill jag ha information när de här sidorna uppdateras, när det kommer ny information. Och sen då så måste jag gå ner längst ner och lägga ner en mailadress där då. För då kommer det skickas när det uppdateras. Så det kan vara väldigt bra, så då får man direkt veta när det kommer någon ny information. Så. Frågor till FI då. Ja, här har vi en för förberedande riktlinjer som har funnits ett tag. Det har kommit en del frågor dit. Där blir det lite mer allmänt då om förberedande riktlinjer om man vill ställa frågor där. Sen har vi skapat en ny e-postadress som heter rapportering försäkring. Där är då man kan skicka mer om innehållsfrågor då på själva rapporteringen. Så tittar vi på det och sen ser vi vem är bäst lämpad och så skickar vi ut det inom FI då då. Och sen har vi en allmän brevlåda som heter rapportering då. Det är kanske lite mer tekniska frågor på rapportering man skickar till den. Och sen har vi då it-support.fi.se. Det är egentligen ska man bara höra av sig när man har problem med själva inloggningen till dem då. Och det går att ringa dem också. Men det är på IT-support där. Det var det vad jag tänkte säga. Sen var det en grej Maria glömde säga här nu. På den förberedande rapportering så ska man ju då ange institutnummer och inte den här lejkoden när det ska rapporteras sen också. Så att, förlåt? Förberedande rapporteringen. Sen kommer man använda lejkod. Men på den förberedande nu i år ska man använda institutnummer. Tack så mycket.